Okej, ska jag räkna? Ja. Okej, kör. Du måste försöka ta allting och svälja direkt. Okej. 1, 2, 3. Svälj. Svälj. Försök svälja. Försök svälja. Röver. Öppna med den. Vad händer? Är det torrt eller? Ja. Som sand. Försökte du svälja? Ja. Svalde du? Ja, det svalde lite. Det är slut. Okej. Nu är det min tur. Det kändes som sand. Fan. Okej, jag ska lägga mer än vad du var. Varför? Kul. Vet du hur det sved i munnen? Jag fick under tungan. Har du testat att äta sand? Va? Har du testat att äta sand? Ja, faktiskt. Ja, då borde du veta hur det här känns. Men det där är värre, för det där är starkt. Okej, ska jag räkna? Kolla vad då. Du vet det. Ska jag räkna? Vänta. 1, 2. Vänta. Okej. 1, 2, 3. Åh! Ja. Jag ska aldrig göra det här. Det... Uff, det är lite skit här. Det var... Bästa cinnamon chai jag någonsin sett. Filmade. Det luktar skit där. Det var shit. Kanske började spilla. Uff, det luktar mer än skit. Då har vi näsan. Jag skiter i. Okej, det här var det värsta jag har gjort. Du vet att 3 gånger jag spydde. Det är fortfarande kvar. Det är fortfarande kvar. Vad? Smaken? Alltså det är kvar kanel i min fucking tunga. På. Ja, men drick vatten. Jag vet inte. Jag drack ingenting. För mig det blev bara stora bitar. Åh, vad det luktar. Jag märkte att du fick det luktar. Det där var jag kallar cinnamon challenge. Jag tog mer än dig, bitch. Ja, men jag visste. Lol. Varför du tog mer? Du trodde det är cool. Nej, jag tror inte det. Men jag är glad med det. Det suger, du spydde. Okej. Prova aldrig det här hemma.
Det är typ det som varje person säger, men vi gjorde det ändå. Uff. Jag får spy om lukten. Jag kan inte känna lukten mer, jag tror jag har blivit van med den. Drick någonting som smakar, inte som vatten. Bästa. Nej. Ta bort, lägg in det. Shit. Jag måste verkligen stor challa. Det var kul. Kan vi göra. Vad fan kocken till kanelen? Va? Inget. Så det luktar, jag tror det är över. Förutom lukten. Nej, jag har kvar, alltså bakom näsan. Och jag vill ta bort det för att det kommer vara spy om jag gör det. Kom. Okej. Häll på mer. Häll på. Det fastnar bakom näsan. Vad det luktar skit. Det här var cinnamon challenge. Säger vi. Det här var cinnamon challenge. Don't try this at home. Jag spydde 3 gånger. No shit. Kommentera vad vill ni vilja. Jag kan inte snacka sig. Kommentera vad ni vill oss göra. Hej då.